Välkommen till en hälsning från Immanuelskyrkan. Jag heter Ulla-Marie Gunnar. Ibland som pastor kan man faktiskt tröttna på sina egna ord. Tröttna på att höra dem och tröttna på att tänka ut dem. Så idag tänkte jag läsa ett par psalmer av Britt G. Hallqvist. Och också en bön som är tänkt för barn. Britt G. Hallqvist föddes 1914. Hon dog 1997. Hon har många psalmtexter i vår psalmbok. Men hon var också översättare. Översatte många kända barnböcker som jag minns som jag läste. Och hon översatte också till exempel Jesus Christ Superstar. Hon har översatt verk av Shakespeare och Goethes Faust. Men hon är nog en av de författare som har betytt mycket för teologins utveckling och trons växt i vårt land, tror jag. Jag börjar med att läsa nummer 90 i Psalmer och sånger. Blott i det öppna har du en möjlighet. Låser du om dig, kvävs och förtvinar du. Ut i det fria ska du med Herren gå. Kraften fullkomnas mitt i din svaghet då. Leva i världen, omvänd till verklighet. Vänd mot Guds framtid, följd av hans trofasthet. Mörkret du möter aldrig i ensamhet. Blott i det öppna ligger din möjlighet. Den andra psalmen jag har valt är en Jesus-psalm, en Kristus-psalm. Och de är alltid spännande att läsa för de säger någonting om hur vi uppfattar vår tro. Kristus, du är annorlunda heter den här, psalm 379 i Psalmer och sånger. Kristus, du är annorlunda. Från all glans du vänder dig till det fula och förvridna som i skuggan gömmer sig. Emot den som tycks oss vidrig ler du varmt. Du sträcker fram handen mot en obrörbar och tar på dig skuld och skam. Kristus, gör oss annorlunda. Är vår kärlek fraseblott, gör den äkta, järv och saklig som den kärlek vi har fått. Så till sist en bön ur den här boken som heter Gräset skrattar. Lär oss vara snälla mot varann, hjälpa var och en så gott vi kan. Märka ifall någon har det svårt, dela med oss av det som är vårt. Lär oss att i allvar och i skämt troget hålla samman och dra jämnt. Far och mor, låt inget skilja dem från varandra ifrån barn och hem. När till sist du någon till dig tar, trösta, fader, dem som då är kvar. Kärlek är ditt första, största bud. Lär oss älska, du all kärleks Gud. Kanske får den bönen bli din idag, där du är just nu. Må Guds frid följa dig. Amen.